Bland annat så spelar vi in ett helt avsnitt utan ljud. Ja, men nu sitter vi här. Jag heter Josefin. På Instagram så heter jag Pinestickerier. Och på Ravelry heter jag Pinet. Och jag heter Lisa. Och på Instagram heter jag Lisa i stickhimlen. Jag tror jag heter Lisa Sundin 86 på Ravelry. Men det gör du. Jag tror också det. Ja, vad bra. Det blir bättre än mina själv. Jo, men jag tycker jag känner igen det. Vi bor i Sundsvall. Och nu har vi blivit grannar också. Nu har vi blivit grannar också, så att nu finns det så många ursäkter att inte spela in. Vi poddar varje vecka. Precis. Så långt vi har hunnit på våra projekt. Ja, precis. Vad har du på dig? Ja, jag har på mig min peacock tee av Lene Holme Samser. Och jag har sett liksom många andra poddar så där har visat upp sina peacocks. Ja, så nu är det väl min tur idag. Och jag började sticka på den här juli 2021, för ett år sedan. Men blev klar nu i höst. Jag hade liksom ärmarna kvar. Ja, jag tyckte den blev lite väl oversized. Okay. Så, alltså lite sladdrig i tyget och sådär. Och, ja, så. Om jag skulle sticka en till så då skulle jag nog kanske gå ner en halv stickstorlek. Kanske lägga till en tråd mohair. Sticka långa armar nu när det är höst. Skulle jag en annan tröja eller? Ja, en helt annan tröja. Nej, men alltså det här oket är så otroligt vackert. Och liksom, ja, det är väldigt effektivt. Och det är ju bara omslag och sådär. Det är inte liksom avancerat, men det ser väldigt fint ut tycker jag. Men det är alltså repetitivt mönster ser det ut som. Ja. Ja. Inga problem. Nej. Vad skulle du ge? Hur många nystan? 1 av 5? Oförberedd fråga, det uppskattas. Ja, men då säger jag 4. Jag tänker inte ge 5. Det är verkligen topp av det som får 5. Ja, det får så 4, det är nog så bra tycker jag. Jättefin färg också. Jag sitter i en gammal tröja som jag stickade typ ett år sedan kanske. Och det är sweater number 12 av My Favorite Things Knitwear. Och den är faktiskt stickad i ett julklappsgarn jag fick av mina föräldrar som heter Chico Mina Joy. Lyx. Ja, verkligen. Jag velade jättelänge vad jag verkligen skulle sticka av det här. Ja. Ingenting kändes värdigt nog. Nej, jag förstår. Men ja, den det är ju bra med den här pärlsår. Den liksom, tror jag växer med en själv. Så även om den kanske kändes liten i början så formas den efter kroppen. Mm. Och speciellt nu när jag har bebismagen så är det ju perfekt liksom. Ja, lite. Att den inte sitter, ja precis, lite extra. Vi tänkte försöka ganska traditionellt upplägg idag. Vi har ganska många färdiga projekt. Så vi går igenom dem och så tittar vi lite på vad vi håller på att sticka på. Vill du börja? Ja. Som i förra avsnittet, då pratade vi om att jag gillar att sticka sommarkroppar. Nu känns det som, det känns lite fel att visa upp. Jag har ju många klara sommartoppar sen sist. Det känns kanske lite fel nu i höst. Alltså jag börjar verkligen komma in i höstmode själv. Men den här då har jag gjort klart. En Ankers sommarbluse. Ja, det är en klassisk Ankers helt enkelt. Jättefin färg. Ja, alltså jag älskar färgen. Det var jättebilligt garn. Alltså det var Drops Cotton Light. Vilket är 50% bomull och 50% polyamid eller sånt där. Men ja, jag köpte liksom på grund av färgen. Det var så otroligt fin. Blå klocksfärg. Ja, verkligen. Riktigt snäll. Och vet den där blomman, Forget Me Ej. Det är ju riktigt den färgen också. Ja. Jättefin. Och sen, alltså storleken blev liksom helt perfekt. För liksom, den smitter åt liksom på ett smickrande sätt. Kan man säga så. Jag tycker att alltså, den här resåren gör ju liksom att
överkroppen. Ja, det ser fint ut i alla fall, tycker jag. Jag har ju också gjort en sån där ankers för 2 år sedan, den är samma versionen. Och den sitter så himla bra, för den faller så fint. Om det är typ det här bomullsgarnet som gör att den blir lite tung och faller, eller om det liksom är det här resåmönstret som smiter åt bra och så faller den. Fint att veta, många gillar ju ankers just för att det sitter så bra. Ja. För det är ju inte en sån jättespeciell tröja. Det är ju fint med åket. Men det är inte som den här peacock som ändå är ganska dekorativ i sitt åk. Nej. Nej, det är så den tror jag gör mycket. Ja, verkligen. Mm. Då ska vi se. Jag har haft världens sockerbonanza. Så jag stickar sockar till hela familjen utom min sambo. Men jag har i alla fall stickat ett par förskolesockar till dottern. Och jag kommer inte ihåg vad garnet heter, men det, vad sa jag? Regier. Regina, vad heter det? Regia. Förra gången du spelade in. Ja. Vi spelade in, då sa du det. Precis. Ja, alltså det är 25 grams nystan som jag köpte på en garnbutik i Gävle. När jag och min sambo åkte tåg ner till Stockholm. De känns lite så här påskiga. Ja, men jag tycker att de ser lite ut. De hade lätt kunnat stickas på typ början på 90-talet. Ja. Det är ju verkligen med det här gula och pastell. Ja, lite tassiga pastellen liksom. Ja, det är superfint, det känns som det är trendigt igen. Och barnsockar blir ju alltid så himla konstig i formen. Ja. Alltså, det är för att de har så korta fötter så man hinner liksom aldrig forma till dem. Nej. Storlek 2-4 tror jag kanske. Det här är. Jag utgick från ett järbomönster som är typ ett gammalt basmönster. Om man söker liksom på barn, sockar, junior, raggi så kommer såna här upp. Ja. Då sitter ganska bra, men det är som alltid med barnsockar. Det är liksom, det är svårt att få dem att sitta perfekt tycker jag. Men det blir bra i vinterskorna. Och sen så fick jag lite restgarn över. Så då stickar jag på pyttesmå till Sigrids småsyskon som kommer i årsskiftet här. Mm. De är så söta. Jag tar fram dem ibland och bara titta på dem för de är så himla söta. Ja, det förstår jag. Och det är de, jag tänker att de kommer vara för små. Men sen kanske inte, för de har ju typ pyttesmå fötter. Ja, men första månaden. Ja, precis. Så det är ju liksom en riktig vinterbebis som kommer så det blir bra. Mm. Sen gör väl ingenting om de smiter åt lite kring foten också. Nej, precis. Sen kan du sätta en nyckelring på. Ja. Du kan använda en nyckelring. Och det är ju ull och polyamid som det ofta är, de här traditionella stockgarnerna, vilket jag tycker är ganska bra för det håller väldigt bra. Ja. Jag kan väl passa på att ta den här på samma gång när jag pratar om mina sockar. Och det här är stickat till mig själv och jag har varit så himla sugen på att sticka randiga sockar. Nu har jag hunnit använda dem här lite grann, så man tappar formen lite grann. Men jag var sugen på randiga sockar, så jag letade fram lite Arvetta Classic som är det blåa. Och det här vita som är spräckligt, jag vet inte om det syns. Men jag tror att det är Fru Valborg. Men jag vet inte, för det var ingen etikett. Stickad, tog upp med förkortade varv i hälen. Har inte utgått från något mönster riktigt, utan jag vet väl på ett ungefär vad, hur många maskar jag vill ha liksom när det är fingeringarn på sticka 2,5. Och sen testar jag efter som och så stickar jag bara den andra sockan precis likadan, och det tycker jag är bra, om man stickar ränder kan man bara räkna ränderna. Ja, precis. Ja, så jag brukar ju ofta säga att jag inte gillar att sticka sockar, men det är någonting med hösten som gör att man verkligen typ måste. Ja. Mitt nästa färdiga projekt är en till sommartopp. Surprise, surprise. Den här visade jag också i förra avsnittet. Den är klar nu. Jag tänkte ha på mig den idag, men det kändes jättefel. Det är en ganska höstig dag idag. Ja. Och vad ska jag säga om den här då? Vad heter den? Det här är Kristall och Tea av Knitting for Breakfast. Och jag tycker det känns som,
När man har på sig den här, man känner sig som en macaron. Det franska bakverket. Med lavendelsmak. Macaron med lavendelsmak. Det är inte det sämsta. Det är ju väldigt romantiska färger. Ja. Sen då, den ska vara liksom oversized. Men jag vill ju som ha det lite mer tight, så jag gick ner i 2 storlekar när jag stickade den här. Och jag gick ner i stickstorlek. Det var också för att de här hålen vill jag inte ska vara allt för stora liksom. Jag känner mig inte bekväm med att visa liksom när det är för stora hål i spetsen. Man vill ha det lite mer som en vardaglig tröja. Kanske inte, alltså. Ja, men den här, jag är sugen på att sticka en till. Kanske inte just nu, men kanske nästa sommar eller så. Och det här mönstret är lite grann som ranunculus. Så man kan ju lätt byta ut garn. Alltså man kan ju byta även till annan tjocklek. Och sen om man vill att den ska vara lite mer liksom, sitta åt lite mer liksom, under bysten och sådär, då kan man ju skippa sista ökningen som är liksom innan man, man delar av för ärmar. Och då blir det lite mer. Ja, jag är också sugen på sådana här nästa sommar. Det ser himla fint, det ser så roligt ut att sticka med. Att det är liksom, det händer det någonting både liksom på slutet av ärmarna och längre ner och inte bara liksom här uppe. Ja. Garnet är drops saffran. Det är ett nytt garn för mig. Ja. Väldigt bra garn, eller jag har aldrig stickat till det. Ja. Och jag har tvättat den 2 gånger i maskinen, men det, jag tycker inte det syns ens. Nej, nej. Men bummerskan klarar sig ju bra. Jag har... Jag kan visa något som jag visade förra avsnittet. Och det var ju den här lilla bebiskoftan som jag teststickade åt Agnes i vintervarmt. Då var jag nästan klar, men nu är jag helt klar. Och en jättelitet gulligt projekt. Stickad i restgarn ur ull då. Den är inte riktigt så här superwash mean och mjuk, men den är fortfarande mjuk. Och den är stickad i, det beige är Semilla Pura, det rosa är Klippans yllefabrik och det gröna är Shetlandsgarn. Jameson & Smith heter de, va? Och sticka minsta storleken. Vill jag väl ha ganska låg kontrast på den här då? Ja, jag tror ändå den kommer säkert vara stor ändå. Ja, det är så svårt att föreställa sig. De är ju så små, alltså det, man glömmer ju det. Du måste ta några bilder också när hon har på sig den där. Och så gjorde jag italiensk uppläggning av maskning. Det blir en vana för mig nu faktiskt. Jag hittade liksom ett sätt där jag får till det ganska snabbt. Så jag slipper liksom sitta hela kvällen med en maska liksom en kropp. Men jag är jättenöjd med den är så söt. Ja, jättefin. Jag funderar på att köpa lite mer av det här beige garnet och kanske sticka på byxor. Som matchar, så håller sig bebben varm. Vill du säga? Jag tror inte jag har. Jag kanske ska säga det också, att, att koftan heter Ada. Koftan Ada av vintervarmt alltså. Och nu har Agnes släppt det mönstret. Så jag tror det ska finnas på Ravelry. Det borde jag kolla på hennes Instagram annars. Hade du inte nummer? Nej, så jag... Jaha, men då kör jag klart mina. Jag 2 till. När vi ändrar på teststickning för bebis. så teststickar jag den här lilla... Lillmässan av Anna Hidesjö. Och ja, det är liksom en tråd fingering, en tråd mohair, klassisk rullmässa med en liten knyttopp liksom. Jättesöt. Ja, verkligen. Så den här blir nog kanske bra när bebisen är nyfödd. Det gick jättefort att sticka också. Mönstret kom ut förra veckan tror jag, fredags. Så den finns också på Annas Ravelry Store, tror jag. Om ni vill sticka den, vilket jag rekommenderar, för det var väldigt snabb stickning.
Sen i senaste avsnittet så visar jag ju upp den här tröjan. Som jag har använt ganska mycket faktiskt. Den luktar fortfarande brandrök som vi bara färgade garn igår. Ja. Inte för att vi brände garnet, men vi färgade utomhus. Ja. Så vi kokade vatten utomhus. Över eld. Den är klar. Wild Posy Jumper av Melody Hoffman, eller Be Mandarins. Stickade i 2 trådar plötulopi i den här färgen Ash Heather, tror jag den heter. Det är alltså den här ljusaste plötulopi-färgen som ändå har lite svarta och gråa stänk i sig. Nu har jag tvättat den här och använt den så pass många gånger så den börjar liksom bli så mjuk som isländsk garn blir efter ett tag. Jättefin. Ja, den vart ju lite stor. Eller den var väldigt vid. Men det kan vara lite skönt också. Alltså, ja, men när man ska ha den nästan som jacka så är det ju skönt. Mm. Kanske lite. Ja, men verkligen. Men jag hade kanske önskat att den var lite längre. Mm. Nu lyfts den ju upp av magen. Liksom. Men ändå lite längre. Men jag vet inte riktigt. Alltså masktätheten stämmer och grejer. Men vet du, alltså jag har ju gnällt jättemycket att alla mina kläder blir för stora. Fast jag liksom har tagit mått och jag har masktätheten stämmer. Mm. Och så satt jag och pratade med min sambo om det där och beklagade mig. Jag vet, varför blir allting så stort? Mm. Och han bara, ja men när mätte du bystmåttet då? Och jag bara, men gud, jag mätte bystmåttet när jag ammade med sigrynet. Mm. Och har inte mätt sen dess. Det är ganska stor skillnad på en byst som ammar och inte ammar. Ja. Så nu har jag mätt om och insett att jag har ju stickat storlek för stort hela tiden. Ja. Så jag har hittat problemet. Ja. Jag har identifierat det. Så nu hoppas jag att jag kommer kunna sticka sånt till lite mer min storlek. Inte för att göra någonting och ha en massa tröjor som är för stora. Nej. Men som du säger, vissa vill man faktiskt ska sitta lite tajt. Mm. Jag brukar gilla det. Ja, men jag också. Gärna, eftersom jag gärna använder mina liksom, till vardags så vill man inte bara ha stora bylsiga stickade tröjor. Nej, på jobbet och så vill man ju kanske att det ska vara lite mer anpassat efter kroppen på något vis. Ja, men precis. Men jag är ändå jättenöjd med det. Jag tycker att det är en jättevacker tröja. Ja. Jag gillar ju verkligen det här. Jättefin. Strukturmönster, relieffmönster liksom. Men jag tror inte jag kommer göra den här andra versionen. Wild Posy. Oh, vad heter den då? Inte Flora. Det finns en till version också. Utan de här hålmönstren. Jaha. Utan då är det liksom de här över hela. Mm. Luna heter det. Wild Posy Luna tror jag. Mm. Jag tror man får båda för att köpa mönstret. Nöjd med den. Så, men jag är sugen på en riddare till mig själv. Mm. Jag börjar bli sugen på de här riktiga tjocka ylletröjorna. Ylletlopi eller? Ja. Det finns inga inomhuströjor, men ja, jag vet inte, de är så praktiska att ta på sig när man ska ut. Vi går in på pågående. Ja, då kan jag köra. Alltså jag blev ju sugen på mohair, fluff och sånt där. Mm. Jag har fluffet. Ja, men det här är Anemone-svetteren. Det är en dansk designer, Jan Jankis. Ja, och det är lite såhär ballongärm. Och det här mönstret som kallas lökkemönster på danska betyder ju öglemönster på svenska. De här öglarna, de får man inte som jag trodde i början. Jag trodde man skulle ha liksom jättestora stickor. Men det är liksom omslag. Så varannat varv så stickar man omslag på varannan maska. Och sen nästa varv så släpper man lös omslagen. Har det lång tid? Nej. Alltså man har så stora stickor ändå. Det bygger på snabbt ändå. Ja. Mm. Alltså, ja. Och tydligen så ska det vara jättetrendigt med hålmönster nu i stickat. Ja, det räcker för mig, då kommer jag göra den. Ja. Nej, men alltså. Ja. Men den är sjukt snygg. Ja, den är fin faktiskt. 3 trådar var här. Ja, det är det som är så roligt att man kan. Jag tar upp här. Man får välja liksom 3 bollar mohair. Mm. Och det blir liksom, alltså det kan ju ge vad som helst. Och det är jättekul om man får välja eget uttryck genom liksom de färger man väljer. Mm.
Så jag hade petrol, ljusblått och marinblått som kombinerade. Jag kanske skulle göra en i gult, rosa och vitt. Mm, det skulle bli, vad skulle det bli, typ aprikos? Ja, jag tänker väl att det blir någon, kanske, ja, något sånt. Mm. Nej, ja, lite mer somrigt. Ja, jo men precis. Mm. Jag är ju väldigt inne på kombo rosa och gult. Ja, mm. Det är fint. Eller brun och rosa och gult. Ja. Ja, jag ska fundera på den där. Brun och rosa, ja det kan man inte vara det inte blir. Mm. Det var nog jättekonstigt. Så mycket grått. Men gud vad helst man bara så lägger ner så mycket energi på att välja tre färger och de blir gråa liksom. Mm. Ja, apropå brunt och rosa. Den här koftan jag heter Sigrid och den har en lite halvrolig historia bakom sig. Ni som följer mig på Instagram kanske jag har läst ett inlägg där jag la upp en bild på den här när jag hade gjort som färdigt oket och delat av för ärmarna. Och det var att Sigrid började få lite preferenser kring sina stickade kläder. Vilket innebär att hon är ju total less på de här vita strukturstickade tröjorna som jag har gjort till henne. Hon vill inte ha dem helt enkelt. Vilket gjorde att när vi skulle ta på henne en vit tröja, jag tror jag visade den förra avsnittet, den med en solros här, Tisteblom sweater heter den. Då skrek hon inte, och så tog hon den och gick och slängde den i soporna. Och jag var såhär, ah, okej, okay, men jag fattar vinkeln. Så att nu tänkte jag, nu ska jag sticka något färgglatt och roligt till henne. Och då är ju den här Johanna Kids Cardigan av Emilia Jensen kändes ju som ett roligt och kreativt projekt även för mig. Mm. Där säger jag det gula och rosa. Ja, här är det gula och rosa. Det är lite, jag gillar ju verkligen de här varma färgerna, höstiga. Mm. Ah. Det är bara det att det är ju inte mina prime-färger, det är inte det jag klär bäst i blått och grått och liksom så. Mm. Men Sigrid är ganska fin i de här färgerna. Och jag stickar dem i, eller jag stickar den här i restgarner, alltså typ superårsmedin och restgarner och så. Mm. Jättekul stickning, verkligen. Mm. Ja, så hon ser. Du började ganska nyss med den här. Ja, jo, den här har bara rischat av liksom. Ja. Så jag har gjort knäppkanterna nu och så tänkte jag skulle sy här så att det är liksom gjort, för det är det som är så drygt tycker jag. Sen ska jag plocka armarna och det går ju fort. Mm. Alltså randiga armar på en barntröja, det går fort. Men den är ju stort behov av att blockas den här, för den drar ju ihop sig. Mm. Har du stickat två år eller storlek två år? Storlek 2-4 är det här. Jaha, vad bra. Storlek 98-104. Jaha. Så. Mm. Så det finns ju ganska bra storleksrepresentation i mönstret. Mm. Inte för de allra minsta. Nej. Eller ja, kanske runt 1-2 år är minsta. Så inga bebisstorlekar. Men bebisar slänger kanske inte sina tröjor och soptunnan heller. Så att... Nej, den här är jättekul att sticka. Rekommenderar. Jag tror att hon kom ut med den mönstret år. Alltså Emilia. Mm. För det finns ju... Våras i så fall då. Ja, för det finns ju en vuxen variant av den här också som jag tror ganska många har gjort. Ja, ah, jo. Ja, nej, den håller du på med. Ja. Ja, men jag har ju... Kanske jag ska ta det som jag virkar. Mm. Alltså jag, förutom att sticka, så jag älskar att virka. Och jag älskar ju såna poddar som har lite inslag av virkning med också. Eftersom jag är liksom, det är så kul att se vad andra virkar. Mm. Speciellt i Sverige. Alltså vad väljer vi för något liksom, mönster att virka på? Men jag kände mig så här lite ringrostig i virkningsvärlden. Så då tänkte jag, ja, men då kan jag ju bara liksom köra lite mormorsrutor. För det är liksom en bra inkörsport, om man säger så. Och kul. Ja. Det är jättekul med mormorsrutor. Fast nu var det väl några veckor sedan jag stickade. Virkade. Det är inte, går inte. Nu var det liksom, kanske någon vecka sedan som jag virkade en ruta här. Men det kommer att gå liksom. Mm. Ja. Så det här kommer bli en bebisfilt. Och jag valde lite, liksom, lite glada färger. För jag tänkte det är så till ett barn. Liksom. Ja. Okay. Ja, det kan vara kul med lite färg. Jag tycker inte alltid behöver vara så stilrent.
Nej, men verkligen. De gillar ju färg liksom. Mm. Man kan ju verkligen vara kreativ med barn liksom. Mm. De uppskattar ju det. Ja. Jag kan visa till det blir ett projekt. Kanske kommande. Mm. Som jag såg i nya Järbo-häftet, Nordan, att de hade en sån jättefin virkad mössa. Ja, just det. Som jag köpte garn till. Så det är det här mönstret ifrån häftet, Isop. Alltså jag tycker det är så fin mössa, fast att den virkad vill jag kanske inte säga. Men... ja, och det är ju bara liksom i två trådiga ull. Mm. Så då köpte jag två härvor. Två trådiga ull. Ja. Och alltså den här färgen, Almondy, tycker jag är så himla fin. Mm, det är det verkligen. Ja. Så om jag kombinerar dem tänkte jag kanske få en virkad mössa i framtiden. Nu till vintern, det skulle vara kul. Det är ju kul att flerfärgsvirka också. Jag har aldrig gjort det tidigare. Så. Nej. Att testa på. Ja, men det är faktiskt inte så svårt. Jag gör det inte så ofta, så är det lite ringröst. Men jag vet inte hur många gånger jag provat att jag tyckte att det är ganska kul. Mm. Det går ju fortare än att flerfärgsticka. Jaså? Ja, det är ju, virkningen bygger ju på snabbare. Mm. På så här höjd och bredd. Det äter ju mer garn också. Ja, precis. Det har jag märkt. Men, ja. Då kanske den blir lite varmare också. Ja, kanske det. Om du liksom går in mer garn i en mössa. Ja, kanske det. Mm. Innan. Jag brukar ha, alltså jag har många startade projekt, men jag brukar ha ungefär 3 aktiva projekt. Och då brukar jag oftast dela upp dem i att jag har någon form av typ kreativt projekt. Och det är den här Sigrids Johanna Cardigan. Och sen så brukar jag också föredra att ha någon form av typ terapiprojekt. Det här där är liksom är bara runt. Och då har jag lagt upp, och gud vad trassligt det var, Caramel Sweater av Petit Knit. Och jag är precis här vid punkt där jag ska börja dela av för ärmarna, så just nu är det bara en klump med stickat. Klassiker, stickor 4, en tråd fingering, en tråd mohair. Ja, den ser helt underbar ut. Ja, jag ser så mycket fram emot den. Men... Mm. Och så den där färgen. Ja, jag gillar den här marinblå, är någonting jag verkligen är inne på just nu. Och det är ju en riktig budgettröja det här, för att mohairen är Mayflower Kid Silk. Och merinon är ett sockgarn från hjärtekarn, jag kommer inte ihåg vad den heter, Maro tror jag den heter. Mm. I den här marinblåa. Mm. Så, men jag sticker på med den här. Den får ta lite sin tid. Men jag har, tror jag, bara en ökning kvar på ärmarna. Eller ett ökningsvarv kvar. Mm. Så ska jag ta och dela av dem sen. Och då tycker jag att du brukar rassla till bara. Mm. Det är just det här, den här delen som jag jobbar för. Det är så många maskor. Mm. Jag tror jag är uppe över 300 maskor. Mm. Ja. Sa du vad det var för mönster? Ja, det är Caramel Sweater av Petit Knit. Mm. Jag har jättedåliga stickor på de här, för alla mina stickor var upptagna. Mm. Men det funkar ganska bra när man runt. Och den här polokragen ska egentligen vara 2x2 ribb. Men jag föredrar den här enkla, en gång regn. Mm. Och så har jag gjort en italiensk uppläggning. Och sen så gjorde jag den kanske några centimeter kortare än vad den är tänkt i mönstret. Mm. Men det är för att jag vill inte att den sitter här under. Mm. Den här tuffar jag på med. Se fram emot när den är klar så man kan mysa i den. Jag vet inte riktigt hur det är med mohair och små bebis, så man kanske får vänta lite när bebisen kommer. Den kanske inte ska ligga emot. Jag vet inte, jag tycker man har olika hela tiden. Vissa säger att det inte är några problem och andra säger att det kan irritera lungorna också. Mm. Det kanske är mer på prematur för sig. Ja, jag vet inte. Kanske får vi testa bara. Ser vi när jag ser vad som händer. Ja. Terapiprojekt. Mm. Ja, nu efter sommartopparna, då kommer nästa event. Det är att min son fyller 3 år. Mm. De senaste åren så har jag fått liksom
med begär att sticka en massa födelsedagspresenter till min son då, i nästa storlek. Så nu blir han 3 år, så då börjar jag sticka på lite födelsedagspresenter. Det här är en blöt ankers. Varför är den blöt? För att jag blockade den igår kväll, ja. För att den såg lite kort ut i kroppen. Mm. Och Aron då, han är ganska lång, så jag blir lite osäker. Mm. Garnet är Drops Karisma. Så det är ju superwash. Så tänkte jag liksom försöka dra ut den lite och se hur det blev. Mm. Så nu tycker jag ändå att det ser ut som en tröja för en 3-åring. Ja. Jättefin, den här grafitgråa. Den är så klassisk och fin. Och var den matchar med så kommer det vara hur snyggt som helst. Ja, precis. Det märkte jag, har jag märkt faktiskt. Mm. Sen tog garnet slut. Så jag väntar på ett singelnystan på posten. Ja, det är alltid vilket jobbigt. Så ska man beställa ett nystan eller ska man passa på när man ändå beställer mer och kanske beställa en tröjmängd eller någonting. Ja, alltså frakten liksom övergick ju garnkostnaden. Ja, får det vara så då. Mm. Och sen så stickade jag den matchande, vi pratade ju om matchande till den här grå färgen. Då har jag stickat en mössa. Också till Aron. Det är bara liksom ett mönster som jag hittade på nätet. Det är liksom bara så här jättesimpelt. 2x2 ribb. Som du vet så har jag stickat jättemånga hipstermössor från Petit Knit. Men här så är det här är bara liksom en enklare variant. Mm. Med en annan typ av hoptagning här. Men jag tyckte det blev fint ändå på toppen. Jättefint. Ja, så fint med det med led. Alltså att det blir så rött och koppar liksom. Ja, så det är liksom... för de två garnerna är kombinerade. Det är ju Sandnes Sunday. Det här är Mayflower Kid Silk. Mm. Men jag tyckte ändå liksom när man väljer så att lite två olika. Mm. Det blir ju liksom väldigt fint sen i mössan. Men det blir ju det. Alltså, det som är så kul med att vara här är att man liksom kan få den där effekten. Mm. Att det ser så levande ut. Ja. Och att man liksom, det är verkligen en kopparfärg. Mm. Det kommer passa så bra. Sen då så, jag stickade den 2 cm längre än den storleken. För som han har, för jag tänkte att om han ratar den, för att det är ju mohair, kanske lite mer snyggt, då kan jag använda den. Mm. Men nu när jag testar den så tycker jag den ser lite liten ut ändå. Man får liksom vika ner, man får vara liksom 1 cm ribb eller dubbelvikt kant. Det blir lite för... Vi kanske inte har så här superhipster heller, bara som en liten krant. Nej, det är... Det är kanske inte det som jag brukar. Toppmössa. Men, men om inte annat, han kanske ratar den nu, men alltså, så har ju Sigrid gjort att hon har liksom ratat kläder, men det har dukt senare. Hon har liksom glömt bort att hon har ratat dem en gång. Men annat så hennes balaklava gjorde jag i... Alltså jag gjorde en Sunday balaklava till Sigrid. Nej, november balaklava. Mm. Det är också en tråd med här och en tråd. En packa, och den tyckte hon inte om när det var liksom här, så här. Men jag provade varje morgon, och en morgon då faktiskt ville hon ha den, och sen så skulle hon ha den hela tiden. Långt in på våren. Så kan det bli. Ja, så att ge inte upp. Nej. Nej, men jag ser liksom att rost och petrol går ihop. Ja, det är bara bra också. Så det... Ja. Mm. Ska jag ta mitt sista projekt också? Mm. För det är också en present till min lilla pojke. Så jag har ju varit, jag var ju här hos Josefin för en vecka sedan och spelade in podd. Mm. Den utan ljud. Mm. Men då visade ju Josefin sina randiga sockar. Då blev jag ju liksom väldigt inspirerad själv. Så då blev det... En början på ett par randiga sockor till Aron då. Getingsockarna. Ja, det blir getingsockar. Men jag tycker de också känns lite höstiga. Ja, gud. Lite så här, jag vet inte, Harry Potter. Ja, gud, nu säger det. Det är verkligen den Harry Potter-gula. Ja.
Ja, precis. Så det är inte Gryffindor då, för då hade det varit med vinrött till, men ja, så det blir kul. Mm. Så nu ska jag snart börja på hälen. Jag tänkte jag skulle göra bara en sån här German short row häl. Mm, så det var det. Mm. Vem är det, du utgår inte från någon mönster på den där, eller? Det var också Järbo sockar för juniorragg. Mm. Det. Ja, det kanske jag har gjort. Mm. Samma då. Jag ska visa mitt sista projekt. Och jag har inte stickat på det här på typ kanske en vecka. För jag har varit så helt inne i den här Johanna Cardigan. Och det här är ju mitt craving-projekt kan man väl säga. Alltså ett plagg jag verkligen vill ha. Mm. Och det är Sille Slipover av Petit Knit. Just nu ser det bara ut som en gammal trasa för att jag liksom inte fått dit muddarna än. Jag brukar ju sticka en bit ner under ärmen och sen brukar jag plocka upp och göra resåren kring armarna och halsen. Ja, alltså det är ju roligt i omgångar med det här resårmönstret. Mm. Det är inte jättekul just nu. Fast alltså den där kommer bli helt otrolig. Jag hoppas det. Så fint. Ja, jag hoppas det. För jag tänker att den är, det stickas i tweedgarn som heter Silk Tweed av Hjärtegarn. Mm. Och det är 50% ull, merino ull, 25% silke och 25% nylon. Så jag tror att det är ett sockgarn. Men alltså, det är så mjukt och härligt. Det är nästan som bomull. Färgen är så här lite typ salt och peppar. Ja, verkligen. Det är liksom verkligen sandstrand eller vad man ska säga. Ja. Jag vet inte om det fokuserar. Säkert inte. Ja, nej men... så att jag tänker att den... Jo, men jag tänker att den är nog sval och skön. Men vad ska du ha under då? Jag vet, det kanske är en svart tröja bara. Mm. Så. Supersnygg tycker jag att den kommer. Ja. Tror jag inte kommer. Och det här är ju också... Jag tycker att det är så roligt att sticka på Petit Knits västar. Jag har gjort Stockholm Slipover till mig själv. Att det säger att hon har så roliga konstruktioner. Det är som den här klassiska att man stickar två stycken som man syr ihop. Utan man börjar liksom ett stycke och plockar upp lite här och plockar upp lite där. Mm. Och det blir som en ganska rolig konstruktion kan jag tycka. Mm. Så att den här där har jag inte heller så brådska med. Jag tänker att den blir klar när den blir klar. Mm. Men det är som med mina stickprojekt. Att jag får ju oftast... typ infall där jag stickar på samma kanske en hel vecka. Mm. Jag vet att du är lite mer så att du mixar ganska mycket per kväll typ. Alltså, nej, alltså jag är, nej, det kan vara helt olika. Så jag har perioder då jag det gör som du också. Mm. Verkligen. Man blir som nästan manisk på ett projekt typ. Ja. Antingen man bara vill ha klart det eller för att det är så kul. Ja, nej, men det är, så kan jag hamna också. Mm. Mm. Ska vi visa, eller har du något mer att visa förresten? Nej, alltså jag har ju jättemycket klart, men, ja. Men det här är mina tre aktiva. Det får vara nog nu. Ja, det får vara nog nu, för jag gör ju ett litet commitment när jag visar upp det i podden, och att det liksom förväntas ändå att jag ska bli klar. Ja, just det. Så jag kan ju inte liksom bara ta upp och visa allting, för alltså, den stressen. Annars kanske du får hotmail. Ja, men det, jag kan inte lägga den stressen på mig själv, liksom att bli klar med allt det, för att, men jag har faktiskt rensat mina... projektpåsar ganska mycket. Mm. Så jag tror jag rensade ut 4 projekt som jag vet att men det här, jag kommer inte göra klart det. Tog du bort stickorna också? Så kan frisläppte stickorna. Precis. Frigjorde lite så stickkapital där. Ja, så. Precis. Nej, så att nu har jag 3. Jag har de där 3 och sen tror jag kanske har typ 4 eller 5 inaktiva eller något sånt där. Mm. Jag sitter och väntar, det kan man ju veta av eftersom. Tyvärr så är det ju några liksom så här lovstick eller vad man ska säga, sånt som man har lovat andra och sticka. Ja, och jag fattar inte varför tar det emot så mycket. Är det för att det blir ett måste? Det är som att gå i skolan och plugga. Man förlorar sömn på natten över de där sakerna man har lovat att man ska sticka. Nej, som jag har sagt till min familj och mina vänner så här, nej, ni får lära sticka själv, jag vägrar. Mm. Det är liksom, William, kanske. Ja. Och de bara, du har inte ens bett mig. Det var ju du som sa att du skulle inte ens fråga typ. Ja, precis. Nej, men det är faktiskt slut med de här beställningsstickningarna. För jag märker att jag blir så stressad av det. Ja. Och jag vill sticka så mycket som möjligt när bebisen kommer. Så att
Det kan jag verkligen förstå. Mm. Och sen kan det liksom bli inaktivt i några månader. Men ska vi inte visa den här boken då som vi har köpt? Jo. Eller skaffat oss. Ja. Vi har alltså köpt den. Köpt. Inga pengar. Ska du? Ja, nej, alltså vi har... alltså både jag och Lisa är ju stora fan av Brita Åberg. Och jag tror att många av er också har köpt den här boken. Så vi vill egentligen bara sitta och berätta hur bra den är egentligen. Jag har inte hunnit sticka någonting ur den. Har du det? Nej, men jag har bara bläddrat. Ja. Jag fick den ju igår. Så jag... Ja. Ja, men det är liksom... Ja. Men det är färgerna, det är garnet, det är bilderna, det är illustrationerna. Mm. Ja, man blir jättesugen såklart. Ja, precis. Så. Men vi pratade ju lite om, alltså vi är ju inte i Sundsvall här som ses och stickar lite då och då. Och kolla om någon av er fellow Sundsvall stickar sugen på någon liten mini-lokal karl liksom. Jag var i alla fall väldigt sugen på sjalen som finns där i. För jag behöver ju någon lite mindre halsduk. Mm. Så. Jag såg ett par... vantar, bara halvvantar som jag blir jättesugen på. Men om ingen annan vill hänga på så kan ju du och jag köra. Mm. Bara. Mm. Och en väldigt liten karl. En karl för två. Men det är ju så kul när man stickar liksom samma, eller att man bara väljer ett favoritmönster och stickar det liksom tillsammans. Mm. Mm. Ja. Ja. Jag har också beställt Maja Karlssons bok koftor. Mm. Som jag tror kommer skickas imorgon. Och vintervarmets sticka till barn. Mm. Det ser jag verkligen fram emot. Det är mycket böcker nu. Ja. Under hösten. Alla stickböcker släpps ju på hösten. Även Lärke Baggers bok. Det förstår man ju. Ja. Det blir ju så. Mm. Ja, men precis. Så, Jag ska också sticka. Men tips på den här boken. Den var väldigt välgjord och fin. Och intressant text när Erika skriver om de olika kusterna. Mm. Och hennes egna unika stil är ju också väldigt bra, tycker jag. Mamma ser ju inte de där plaggen i någon annan bok eller i något annat mönster, utan det är liksom hennes böcker. Och jag vet inte, säljer hon sina mönster på Ravelry eller är det bara böckerna som gäller? Jag vet inte. Jag vågar inte säga det. Jag tror att jag har alla hennes böcker förutom en av de absolut första. Mm. Ja. Ska du säga så då? Ja, det vart nog inte så långt avsnitt den här gången. Men det tycker jag är helt okej. Okay. Ja, det får, alltså vi hade haft ganska svårt att få till att spela för att det har varit tajt för båda. Jag har bland annat varit sjuk i 2 veckor. Mm. Så här, förskolebarn. Ja. Men nu bor vi ju som sagt väldigt nära varandra. Nej. Men vi säger väl så då, och så får vi väl se hur mycket vi har gjort färdigt till nästa gång. Vi får försöka hålla det till ungefär en månad. Mm. Det var faktiskt inte riktigt våra fel, eller det kanske var vårt fel. Men ja, vi låg bättre till med andra avsnittet. Ja, men på återseende så ses vi om kanske en månad. Mm. Ha det bra. Hej då. Hej då.